Det är många hemmaspelare på väg framåt. Binako hittar Farner ut, så skjuter i ryggen och sen är bollen ut till Mohamed istället, så lägger bollen tillbaka och det är inte! Det är inte kvitterat! För det är Wahlqvist som kastar sig fram och bryter fram för Kamara. Och det är snabbt slagen hörna. Det är Mohamed. Får inte igenom. Farnerud vinner nickduell. Berggren täcker undan bollen till Friberg som lyfter mot Kamara. Kamara tar ner bollen och lägger upp till ett avslut. Oh, så stark han är. Han täcker boll, men vilka möjligheter för Häcken. Ja, Häcken sätter verkligen tryck här. Men jag tycker det är bra försvarsspel även om Norrköping. Man blir inte bolltittaren utan man jobbar i kropp. Man kanske inte alltid kan vinna dueller, men man kan vara i fysisk närvaro. Och det är verkligen Norrköping här vid flera tillfällen. Bra brytning här av Linus Wahlqvist som agerar extra libero och extra målvakt. Han kommer, det är ju ett öppet mål för Crespo. Men att göra sitt andra mål med Linus Wahlqvist, jag kan garantera det som Langer skriker till Wahlqvist är alltså wow, du gjorde en heroisk insats och räddade Norrköping.